Oj. Tjena. Det här nerfarten har vi gått på några gånger. Här har vi en grej. Kallas för antenn. Trevligt. Sitter det en sån kontakt för den som är intresserad. Nej. Tjena professorn. Tjena professor. Ja. Pysslar du med? Hittar du inte det något annat? Du sa professor eller vad du sa nu? Il professor. Il professor. Här är jäkla snyggt alltså, för nu det här är den enda gången. Vi får sparat på film i alla fall. Ja, just det. Det är ström som du får spara på i det här fallet, för det var dålig med batterien där va. Den här? Ja. Nej, nu är han full. Nu är han full. Så, ska vi sätta fast den och den i en liten moj. Ska vi kunna göra något murigt. Något riktigt murigt. Ja, men det blir väl bra? Det tror jag. Det blir skitbra. Det här är mottagaren. Digitalt och fint. Här kommer signalen. Rutt. Omvandlas till någonting annat. Och ska komma ut i de där hålen. In i den sladden. In i denna sladden. Och så in till den där. Och så ska vi göra balanserat utav det. Och så ner till sändaren. Just det. Så var det. Så var det. Ja. Nu ska vi se om det funktionerar. Jag ska prova den där lilla högtalaren där. För att det funkar. Gör vi så här. Tjuff. Tar vi med oss allt upp, va? Spännande värme. Ja, just det. Skräp i vägen. Tog ett tag innan jag fattade, men det är klart det ska ju den börja spela av sig själv här nu. Ja. Precis. Jag får lite. Det verkar som du har dratt den åt fel håll, strömbrytaren. Vilken? Strömbrytaren. Alltså till högtalaren. Kör den där vickningen igen. Den låter inget vidare. Men den låter! Det var ju bara därför den satte. Ja, det är ju bara därför. Nej, vi får nog åka och beställa proffselement här för ett par hundratusen. Ja, men det är ju kanon! Det är bara monitor, funkar ju klockrent. Strålande bra. Jag drar ur krämeriet. Ja, tack. Ja, tack.